Välkommen till Epodex! I den här videon visar vi dig hur du använder vår 1K concrete Effect på dina väggar och kaklade väggar för att enkelt uppnå en modern betongliknande optik. För att göra det behöver du följande tillbehör. Epodex concrete Effect och medföljande WB-pigment. Nitrilhandskar. En blandningshink. En omrörningspinne eller en sladdlös skruvmejsel med omrörare. En murslev eller en spatel och, om du arbetar med kakel och klinker, vår Epodex Pre-Cleaner. Om du vill belägga dina plattor rekommenderar vi att du först använder vår Epodex Pre-Cleaner att rengöra dem så att de är fria från separationsmedel och andra ämnen som kan förhindra korrekt vidhäftning till exempel fett, vax, silikon och andra rengöringsmedel. Blanda 1K Concrete Effect i det blandningsförhållande som anges på etiketten med vatten. Tillsätt en medföljande WB pigment i ditt material för att få önskad färg och blanda igen. Applicera det färgade materialet på din vägg och låt det torka helt. Materialet fäster också på släta och icke absorberande ytor. Därför kan du också applicera det direkt på dina plattor. Om du någon gång i framtiden inte längre vill ha ett betongutseende kan du alltid enkelt slipa den strukturerade ytan slät och måla över den. Detaljerad information finns på varje produktsida. Njut av att använda våra produkter, ditt e podex team